ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸንሕኩም ሻሎም ግስ በሻምሊን ግስ ፍሪድ ወርሚየር ኩሉ ክብሪ ኩሉ ሰላሚ አልቲ ሃሊት ሃሊት ክብርም ጎይታ አማራቲ አና ሁኩም ሰላሐዲን ምስሐኩም ሰሚና ነጺና አደለና ዲዮ ኤር ብሩደ ሰላዲን ማይ ብሩደ ሰም ሎም ድማዝበለ ጸቃል ንድበለ ጸማልት ዝብል ቃል ህይወት ክንካፈሊና ወይዶስ ኮቪቶ ዴሎ ፕሮግራም መት በስተ ውደት ፈደም በስተ ዳገም ሎም ንካፈሎ ቃል ሐሳብ አምላክን ህይወትና አድብል ወዶገንስ ኡዴር ግድስ ታንካር ፎርት ሊቭ ለእግዚአብሔር ሐሳብን ህይወትና በሐቅን ተዳ ተረዲና አምሎ ዕረፍታን ነብሪና ለቢበከም ፍሽኮ ግድስ ታንካር ፎርት ሊቭ ሶኮም ቢሊቫ ኢደን ፉላ ፍሪደን ፍቃድ አምላክን ህይወትና እንተ ተረዲና አምሎ ጣናን ነብሪና ወናቢ ፍሽቶ ግድስ ታንካር ፎርት ሊቭ ሶኮም ቢሊቫ ኢደ በስተ ሄልሳ ለእግዚአብሔር ፍታውን ህይወትና እንተ ተረዲና አፍጹም ዕጋበት ዘሎ ህይወትክ ነብሪና on avait fait trop guts villa for what lives so comme villa va i full hit and what indre metade abiwotom zi arfu kristianat faqad amlakhni hiwotom defaultio tom somint am metade kristna vetin tabo guts tanker after their sleep mezhaf qudus tibit ermias 29 tasa 10 tahada yermia capital shuniya vash 11 storisar kemzibil ana za hasbolkum zollo hasab fulte mefetsamtan tasfan kehebokum si hasab dahanin ber naykufa aykona nibil igziabir Destosar, jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren, nämligen fridens tankar och inte ofärdens för att ge er en framtid och ett hopp. Kaptahades lets obahna azina khnet arat arn kan farahn zeybelna. En av de sakerna som vi har att vi inte behöver vara oroliga och rädda för morgondagen. Kaptahades obahna betabat kan gatma dalna. En av de sakerna som gör att vi kan möta morgondagen med frimodighet. Kaptahades lets obahlo mkhn arf zelna. En av de sakerna som gör att vi kan vila för morgondagen. Hasab amlakh nitsubahna dahanan kibrin selezkhone. Det är för att vi vet att Guds tankar för oss är det bästa och det har hopp. Egziabier selehwotna seletsubahna selemtsaina kuburun bulutsin hasab izollo. För Gud har endast fridens tankar och ett hopp för vår framtid och vår morgondag. ስለዚህ ጌና خير انا يقولنا صبحنا اريد حساب املخ بمفلات كنريو نخلينا سو ان انس في هوستن دوغن سو كان بي فيتا با غوتس فيليو تانكر ار فوس بلوتن زخبرن حسابا كرمينا خمزلو دي ار ات ليف سوم امت اوك فول كومليت كابنايلوم زبلص هيوتا كرمينا خمزلو اتي ات ليف سوم ابترن با دوغن ار باي ذا واي كريستيان كريستنا ممليسون دا بلص زخيد هيوتا امبر ممليسون دا غودل تقيد هيوتا كونن Och det är för att det kristna livet är ett liv som går bättre och bättre för varje dag, inte något som går sämre och sämre. Inte det är kristna, är det min ero nu vill kunna? Men om vi säger att det kristna livet var i mitt tidigare i mina år, Abrongo i nadellena. Då befinner vi oss på en fel väg. Kadama i nevaren. Det var inte förut. Kab kadama hijji bellets. Det som var förut är bättre än nu. Kab hijji dumma tsubahi bellets. Och morgondagen är bättre än idag. Hant sekunden dhrit kan mellasa indellenina. Vi vill inte gå tillbaka en sekund tillbaka. Magniat betami excited queen att hantina nitsbeu kubur negara kmena slozol. Odif att vi väntar med hopp med längtan för det som är framför oss. Na egziabier mulu fuadun hiwatna. Guds fullkomliga vilja för våra liv. Entayu. Vad är det? Romia 10 khalta. Låt oss gå till Romia brevet kapitel 12. Tawsa khalta. Vers 2. እተሰናይን ባዘብልን ሙሉ ፍቃድ አምላክ እንታይ መሃኑ ምእንት ክትመርመሩስ በመህዳስ ሐሳብኩም ተለወጥን በርነዛ ዓለም እዚ አይትምሰሩዋ ዲስቶር ኦክ አምፓስ ኤሪንተ ኤፍተን ሃቫደን ኡታን ሎት ኤር ፈቫንላስ የኖ ፈኒየልሶ ኦቭ የት ሲነ ሶአትኒ ካን ፕሮቫ ዋስ ማይ ጉድስ ቪሊያ ዴሶ ማር ጎት ኦክ ፉልኮምሊት ኦባሃገር ሆኖ ፍቃድ አምላክ በዘንሰለስተ ነጥብ ተታይዘሉ ሶ ጉድስ ታንከር አር ኮፕላ ዴ ዶማ 3 ፖንተን ካብዘንሰለስተ ወጻና እግዚአብሔር ፍቃድ አይኮነ Utanför de här tre punkterna är inte Guds vilja. Kadama i sennai. En av dem det är Guds vilja, det som är gott. Kala i bahzebel. Den andra är det som är det som behagar. Salasaid ma mulu'o. Och den tredje är fullkomlighet. Sennai bahzebel mulu' naigzi abihir faqadim hiwot nazullo. Så det som är gott och behagar och fullkomligt är Guds vilja för oss. Salasa amlaq faqadun hiwot na bhunna gar sennai kwanalna. Så Gud vill att allt på våra sätt ska vara gott. فقد املغني هوتنا بكل نجر بهزبل كونلنا
Guds vilja för oss är allt det vi gör i våra liv att det ska vara behagande. För att amlagna i våtna mulu. Guds vilja för våra liv är fullkomligt. سلازي فقد أملخ أبيوتكي أبيوتكا سلت صباح انتاي كوني خون إلكا تحسب اندحرا لخا سناي بهزب الملو إيو كخون So om du sitter och tänker vad är Guds vilja för mig morgondagen det är att det ska vara gott det som behagande och fullkomligt سلازي سلت صباح كوم لو مسحاو So skratta idag för morgondagen نعرفتكم القروء Berätta för era vänner. Säg till dem, imorgon finns det en underlig sak framför mig. Jubla, skratta och tacka Herren. Det bästa ligger framför. Shalom. Guds frid.